Och den långa klassen. Vi ser. Jag bara bläddrar mig fram så vi får startnummer och namn. Nationalitet. Från vänster. Startnummer 24. Linda Hageman, Sverige. Startnummer 25. Stephanie Watson, Norge. Startnummer 26. Susanne Namani, Sverige. Startnummer 28. Malin Fjordland, Sverige. Startnummer 29. Therese Svedbom, Sverige. Startnummer 30. Elinor Svensson, Sverige. Och slutligen startnummer 31. Sara Lundin. Vad tycker ni då? Är de inte lite applåder här idag? Låta domarna ta sin bedömning av linen. Som sagt, så hade ju längderna, de här var plus 168 centimeter.